Bejlinne bryr av varlige, kvørste linnen tar til å gjøre lest og leipa av alvara. Men det har man lignende så ut som kommer til det første Malmø-lagene, og som ikke er en affær svarte på Temkin som får en rennebølt. Men Vlada Fidopovic I første av bøltene og Bjergar. Første verlige rundt til Toftamannen kom til Nenad Stankovic, sendte jeg frispark på en til Pum. Og hinne enda noen bryr Jan Inge Pedersen at alle opp, finner Boa som skårer, med en fletcher oppe og støvende en 0-0. Bant fyrir stedjen spiller Jalgrum Hegnslea til Potemkin. Han slipper inn om verina og langar til, men Vlada Filipovic bjarkar Mostarlea. Videre I tøyene dømaren har lagt av træt I fyrir halvleikje. Øsser Hansen til grotna. Velen fyrir til Nedente som stutter bøtten I nede, og så vi 8-0. Vi finner omgang til å spille sjokkene gårde, og tofta menn var raskere at presse okkon halvt I iver Atlanvotlen, og kanskje vi var oss inn til sløver, og som holdt fink við ikki glei að spæla sjó kom fyrir 17 halvt halt. Ta vurst við stóru vilja og lukta lukkast betri 17 halvt men ikki nóg gott. 17 halvt er just byrjaður. Jonar kastar innkast boa og hann leggur í fyrir. Vlata Holbjerger út til Malrivin på tanken. Sørum Garden skotar seg kjenta mal hetta Kappinger er. Ætt ætt. Heimali hevur leikla í va 17 halvt og flyr fyrir í nervi. Boya spæla Jalkrum, hann rekur og smekkar til. Men enn annan fyrir Bjerger Vlata og Bjørtrus Malnon. Ennan risa möjlighet, Janneji Petersen spelar ut av vangen till Jalkrim. Bultren ändrar sig just nu Hansen som skjuter fram vid Malnon och stuttar ett frastövå. Men just nu skulle få ennan möjlighet. Ennan är för Jalkrim upp av spel av vangenon. Spelar bulten till Potenken så prickar bulten vidare till just nu. Hes för Anders Linger och Valsnon och så är ennans roja 8, 2-8. Bunt efter Lushle Malnichan är så I fram till Bjottertrys tvär utgiftningar. Hetta skulle ge vurslut stutt efter. En dente hur bulten utanför Brostein. Finner Davis Danielsen som skjuter. Meinert Holbjerger. Bulten kommer ut till Olle Olsen. Han får bulten I Malmö. 2-2. Efter detta kommer Justin och Tofton till två stora Malmö-lagar. Och att du tar det av George Distin. Först är det inskifte Kajta som kommer in I Brostein. Skjuter. Meinert Holbjerger och bulten ändrar tjänar pura lejsen Davis Danielsen som slutar av tvärsträje. Och bant för dessa lag spelar Johan Simon Edmundsson inom vägarna till Olle Olsen. Ölutin fram vid Malvajanon, men skåter för I Sujinede. Han ser upplagt med Ölutin, men det enda vid Janlutin, 2-2 vid Lutin. Vi spelar faktiskt en väldigt god fyra lag, men 17 lag kommer att ta störst in och pressa oss. Vi får oss två mål, men allt rås upp vårt liv. Vi kommer störst efter Janna och kunde inte ha skårat väg till 3-2 och 4-2. Så var det helt.